Jag har inte alltid mått så bra i mitt liv och jag vet att jag har haft det tufft och mått ganska dåligt många perioder, speciellt i min tonår, och det var nog inte förrän några år sedan där jag hittade min gamla dagbok och läste den som jag förstod hur dåligt jag faktiskt mådde då, och att jag hade självmordstankar eller jag hade inte självmordstankar som att jag ville dö, men i min dagbok så skriver jag väldigt mycket det här att jag inte vill leva, jag orkar inte mer, kan någon bara ta mig någon annanstans och sådana saker. Och det var ganska smärtsamt att läsa, och då förstod jag att men gud, har jag mått så här? Och jag vet att jag även skrev andra dagböcker som jag tack och lov eller tyvärr har slängt, för att jag skrev väldigt mycket vad jag kände. Och jag tänker att jag ska läsa lite här vad jag har skrivit, för att dels våga prata om såna här saker och men att någon annan kanske känner igen sig och man kan dela detta tillsammans. Så det här är alltså 2010. Då var jag 18 år. Eller? Jag är född 92. Ja, det måste det vara. Då skriver jag så här. Nu händer det igen. Jag vet inte vad som händer eller varför. Det är så konstigt. Rätt som det är så blir jag helt tom, helt knäckt. Jag får ingen ork, varken i kroppen eller själen. Allt blir bara jobbigt och tungt. Jag vill bara lägga mig ner och sluta ögonen. Komma bort. Upp långt härifrån. Och jag vill inte ha den känslan. Ta bort den. Jag vill inte känna så. Det är inte jag. Fast på den senaste tiden är det nog jag. Jag orkar inget. Allt är både hårt, både fysiskt och psykiskt. Och jag måste bara bita ihop hela dagarna och hålla god min. Men hur mycket orkar jag? Jag vill inte tappa modet eller ramla ihop och gå isär. Det här var lite jobbigare än vad jag trodde. Jag har aldrig känt alla slags känslor förut, och de skrämmer mig. Kanske är det för att jag lurar alla andra och inte minst mig själv att allt är okej, att allt är bra. Att jag bara ler och skrattar så syns inte det på mig. Och jag vet att det inte kommer gå bort förrän jag gör något åt det. Men vad? Vad ska jag göra? Jag vet ju inte. Jag vet inte varför eller vad jag behöver. Jag försöker att inte tänka på det, men det är så svårt. Jag vill vara glad och positiv, men det är svårt. Och det är svårt att vara ensam varg, fast det är skönt ibland. Jag vill bara sova. Låt mig bara sova och väck mig aldrig. Och jag hoppas att jag får svar snart, innan allt rasar och innan hoppet försvinner. För jag orkar inte med det här mer. Jag orkar inte ha det så här. Det får säga. Och sen vet jag att jag spelar ju mycket fotboll. Och så har jag skrivit väldigt mycket om så här hur jag inte vill göra andra besvikna och typ verkligen hur min kropp la av.
Och det var här någon gång där jag var lagkapten och hade gått av planen och sen på kvällen hade jag jättedåligt samvete över det och skrev liksom att så här, det var det värsta jag kunde göra och och sen har jag skrivit: allt känns så fruktansvärt tungt och jobbigt nu. Jag vet inte varför. Det känns som att allt går emot mig. Jag orkar inte mer. Jag vill inte ha det så här. Det känns så mörkt och tomt. Jag kan inte ens förklara vad det är. Jag vet inte. Det är skrämmande att jag vill försvinna, bara dö. Jag vill det. Jag vill bara ha det lugnt och fridfullt för livet suger. Jag längtar tills jag somnar in och dör och kommer till en annan plats. En varmare plats. Jag önskar att jag fick ett besked att jag bara har några veckor kvar att leva. Jag önskar verkligen det, för jag vill inte må så här. Och då kanske folk förstår att de kommer sakna mig. Jag är inte rädd för döden, men jag är rädd för livet. För att leva. Jag har svårt att sova nu för tiden. Jag försöker lägga mig runt 10 som vanligt, men jag ligger bara vaken i flera timmar. Tidigare har jag kunnat somna med en gång, men inte längre. Nu är jag sömnfärdig mitt på dagen istället. Och det går bara inte sova. Jag är trött, men jag kan inte sova. Det är jobbigt. Jag bara ligger och vrider och vänder. Och jag kan inte sova. Det är okej att vara ledsen. Har legat vaken hela natten och kallsvettats. Ont i huvudet, ont i magen, blött näseblod. Spydde även 2 gånger. Det var inte så gött. Jag har ingen aning om vad jag ska skriva. Känns som att det inte finns något att skriva om. Jag orkar inget. Känns som jag inte har några krafter, känslor eller tankar. Jag står still. Jag är helt tom inom mig. Jag är varken glad eller ledsen. Bara trött och sliten. Inget bra eller dåligt som händer. Man ser både och, men känner inget. Jag orkar inte bry mig. Bry sig. Kanske börjar tappa min kämpaglöd. Det känns som det vore mer harmoniskt att leva ensam på jorden. Eller nej, kanske inte ensam. Men om man var osynlig. Det känner jag nu. Det hade varit skönt. Ja. Det räcker nog så, tror jag. Och jag vet att jag under den perioden också var lagkapten i ett fotbollslag och var väldigt så här, tävlingsinriktad och ville verkligen så här, slita för laget. Och jag vet att jag har skrivit här att det var någon match där jag bara blev helt tom, kroppen bara la av och jag bara var tvungen att gå av planen fast tränaren ville att jag skulle spela lite till och det gjorde jag. Och sen bara jag
men bröt ihop och gick av planen själv. Och hur dåligt jag mådde efter det. Och att jag verkligen slog på mig själv att så här, nej men jag får inte gå av plan. Som lagkapten får jag inte gå av planen. Jag får inte må dåligt. Jag får inte vika ner mig. Jag får inte vara så svag och allt sånt. Och det har jag skrivit flera gånger att så här, det känns som att min kropp lägger av. Jag har ingen ork i min kropp. Jag orkar inte gå, jag orkar inte röra mig. Ingenting. Men det som sårar mig idag, eller som gör ont idag, är ju att jag var så liten. Jag var liksom ett barn som där hela kroppen skrek också till att du mår inte bra. Jag låg vaken på nätterna och mådde ju tydligt väldigt, väldigt dåligt. Men hade ingen att prata med. Och det är väl det som smärtar mig mest i att läsa den här, att jag var helt ensam i det. Och att det var liksom ensamvarg-syndromet i att jag öppnade inte upp mig för någon. Jag pratade inte med någon hur jag mådde eller hur jag hade det. Och att det kändes som att jag var helt själv. För att jag tror att det var inte det att jag ville dö. Utan jag ville ju såklart bara att smärtan skulle försvinna. Jag ville ju bara att någon skulle se mig och dela min smärta. Eller bara få uttrycka den till någon. Så att jag tror att många gånger när man säger att man inte vill leva, så tror jag i alla fall att det handlar om att man mår ju bara inte bra inom sig. Man vill att smärtan ska försvinna. Och då har man kanske gått så lång tid och man inte vet hur man ska hantera det. Eller hur man ska göra så att det går så långt till så att man känner att det är enda utvägen. Att kroppen säger okej, men jag kan ta hand om detta åt dig. Om du inte lever så försvinner det. För som jag skriver i min dagbok så är det mycket att jag vill till en lugn och fridfull och varm plats. Det är det jag vill till. Och det var väl det jag inte hade just då. Så ja, det här är lite mina tankar kring att inte vilja leva och vikten av att det är så viktigt att våga prata och bara våga prata. Jag vet också att jag har skrivit här, för jag hade en jättebra fotbollstränare som verkligen såg mig och jag tror att han visste hur dåligt jag mådde. Men jag har också skrivit det i något stycke att så här, jag vet att han vet, men jag hade jättegärna velat prata med honom, men jag vill inte belasta honom med min smärta eller med mina grejer liksom. Så att återigen, alltså vikten av att våga prata, våga ta hjälp och våga berätta om saker som är jobbiga inom en. Jag tror att det är, eller vet att det är liksom super värdefullt och viktigt. Så ja, det här var en video i att våga börja prata och våga börja prata. Ha det så bra, hej!